Med mobilt bredband från Tele2 har du råd att stanna borta lite längre. Då kan du nämligen surfa hur mycket du vill för bara 99 kronor i månaden. Just nu får du dessutom modemet på köpet, vilket innebär att du sparar hela 1195 kronor. Men du får skynda dig. Erbjudandet gäller bara fram till och med den 18 november. Beställ på tele2.se eller hos närmast återförsäljare. Välkommen!